Välkomna tillbaka till Södergård och Follow Farmer. Vi är inne i en period med ostadigt väder, blåst, regn och det är svårt att komma ut i fält. Det passar bra att göra en check-up-koll på våra grödor och statusen var vi står. Ni ser här vi har byggt ut vårt vildsvinstaket och stängsel runt om Södergård och det är strax klart. Och har vi tur så kommer Ann-Kristin under dagen också så kikar vi på lite grödor. Häng på! En av anledningarna till att vi har de här korna det är ju att vi har de här fantastiska naturbetesmarkerna. Men det skapar ju också en möjlighet för mig att kunna ha samma personal året runt. Nu sommartid behöver vi vara 4 personer på gården. Så är vi 2 personer för mycket på vintern i så fall. Så att, det är ett stort värde för mig att kunna attrahera arbetskraft året runt och skapa sysselsättning. Det är det fina med att ha djur. De ger en mycket ro tillbaka. Yeah. Det är en fantastisk tillväxt på gräset och det är, jag tror det sist var 17, då hade vi ett blötår hela sommaren och det blev gott om foder. Och nu är det så det räcker och blir över så att det känns riktigt bra. Just de djuren som går här har vi lite svårt att samla upp gödseln för de är ju utegångsdjur och går ute året runt. Däremot de djuren som är första kalvar och kalvar på Södergård på plattan där. Där samlar vi givetvis upp och gödseln och använder som en resurs i växtodlingen. Det ser ut som vi ska få någon skvätt till här nu i slutet av veckan. Men vi står i startgroparna och fortsätter och hugga vall och ensilera och plasta balar. Och det är ju det som utgör vinterfoder till de här djuren. Vi har gått över till att bala rundbalar istället för fyrkantsbalar. Och det gör ju att vi får mer foder i balarna och vi använder mindre plast. Vilket är bra för plånboken och bra för miljön också för den delen. I helgen så fick vi ganska rejält med regn. Vi fick igår i Oska. Och hos oss på Södergård så fick vi ungefär 25 mm varav 16 på loppet av en timme. Min granne bara en kilometer bort fick nära 60 mm varav 40 av dem kom på en timme. Så vi har rejält blött. Jag är ute och kollar i spenaten nu hur det ser ut men man ser ju att det har slagit rejält och där står vatten på fältet och ja, trampar man här så är det rejält blött. Jag hade egentligen haft behov av att komma ut och göra en ogräsbekämpning här ganska så snart i spenaten. Men vi kommer att behöva tåla oss några dagar innan det går och det bär maskinerna. Jättefin vårvete. Vi har lite mjöldagg som är på uppgång med den här vätan och att den klättrar lite grann. Men i övrigt så tycker jag inte vi kan se mycket. Hade det varit så att mjöldaggen hade varit brunfärgad så är den inte aktiv och då hade det inte varit något större problem. Då hade förmodligen en vanlig svampbehandling räckt. Men här känns det som att vi får till. Men vi får se, Ann-Kristin kommer väl om en stund här och då har hon kanske något att säga. Vi ser. Jag har lite blåst idag. Ja, lite kyligt också, men han ja, förväntat sig lite. Det är skjortsväder. Knappt. Det har ju varit i princip helt hopplöst. Spenaten lyckades vi att spruta emellan de här 2 stora åskskurarna och sen i natt fick vi 12 mm till. Jag har gjort ogräsbekämpningar i både vårvete och vårkorn, men ingen svampbekämpning. Och jag känner att det börjar bli hög tid. Jag vet att här är mjöldagg i vårvete. Alltså det är ju så att vi ska ju hålla grödan frisk en bra bit in i juli. Och nu med det här småskvättandet och du har fått rejäla regnskurar dessutom va? Ja. Så förväntas väl septorian-trycket att öka. Men det som är faktiskt ska vi säga, störst i år, det är ju rosten. Ja. Både gulrosten i vete och sen är det kornrost i kornet va? Men vi får ut och kika så får vi se vad vi ska göra med det. Ja, där är lite rost också på gång. Då är det på gång. Så att jag hade ju nu så fort du kan komma ut
så hade jag ju kört här. Och Ja. då ska det både mjöldaggen och rosten, men jag tror faktiskt att rosten kan vara den som är viktigast. Ja, där har man på rost på bladen en bit upp. Ja. Riktigt Nu är fint. den ju väldigt långt nere, men med det här kraftiga beståndet så kan den ju faktiskt... Får klättra, ja. Ja. Och det är ju faktiskt ett perfekt väder för mjöldaggen. Ja. Fuktigt Ja. och inte allt för varmt. Ja. Men annars tycker jag det ser väldigt fint ut och Ja. alla har fullt flaggblad ute Ja, liksom. ja. Och sen blir det väl inte så farligt långt till axgång igen. Nej. Många gånger känns det ju där att det kommer väldigt tätt in på varandra. Ja. Så att, men vi får väl se. Har du någon plan på vad du ska köra? Blir det Revistar XL plus lite gör- komplettering Komet eller? Ja, kompletteringen i axgång med... Nej, jag tänkte om du kör en gång och så för att ska vi säga spä på rosteffekten så kan du Ja. ju Plussa på på med lite Ja. Komet ju. Ja, för annars är det ju en split och sen har du axgång då Ja. har du ytterligare en. Brukar en du köra körning 2 sen. gånger i vårvete? Ja, det har jag gjort. Det har du gjort. Ja. Ja, men då är det bättre att köra den strategin. Ja. Ja, det är det. Men nu är vi här i ditt vårkornfält. Och vad är nu detta för sort här? Laurette. Det är laurett. Ja. Och den är ju extremt frodig och kraftig. Den är ju riktigt tjock är den. Ja, Kanske för tjock. ja. Och det är ju mycket vattnet som gör det. Men Ja. alltså här... Ja, vi har ju haft svalt. En enorm bestockningsmöjlighet denna vår jämfört med många andra torra vår. Men jag har ju flaggbladet uppe också och här har ju inte heller gjort någon svampning alls. Där ser vi precis en Vi centimeter ser borst. precis borsten. Alltså, nu har det ju varit himla ostadigt. Ja. Så jag förstår att du inte har haft möjlighet att komma ut. Men den här skulle ju behöva en tillväxtreglering för liksom att säkerställa Ja. så du inte får för många axlar på marken. Och det är ju nu Ja. så fort vinden avtar. I det här beståndet så hade jag ju lagt i en svampbehandling då också. Ja, det är planen. Ja. Vad Och- rekommenderar ni då? Ja, i fjol körde du Preaxor om Ja. inte jag minns fel. Ja, det fungerar bra. Och det är en väldigt stabil produkt. Och du har Komet-delen där du skyddar mot rosten bland annat. Du har STHI-delen och båda de två tillsammans är ju jättebra för korns blåklövsjuka. Och vi ser ju här att rost i alla former ser vi mycket i alla spannmålsgrödorna. Även kornrost. Men jag Men tycker också hittills lite så mer ser det friskt kornblad. ut. Ja. Men jag bara tänker här framöver, för jag tittar lite på prognosen framåt. Det är ju så här svalt och Ja. ostadigt. Inte mycket sol. Nej. Och det är det 10 dagar framåt och 20 dagar framåt. Ja. Så att och kunde varit lite varmare för tillväxten. Den optimala tillväxten. Men grödorna mår ju överlag bra. Ja, det kommer säkert. Ja. Men så det är precis som du säger, just nu är den väldigt frisk. Ja. Men du kan inte vänta heller. Reaktion med lite tillväxtreglering. Ja, det tycker Håller vi jag. tummarna för det Ja. gör imorgon. Ja, Fint, tack. lugna ner sig. Men det är bra att skapa sådana här. Där har du en gröda som är nyttig och sen har du etablerar man en blomzon och sen har du spannmål. Så här är ju någonting som Då har du fältvilt, friset. fasaner och annat Ja. kan få. Ja. Och även humlor kan Och vi ser ju också att här är ju väldigt mycket fältvilt. Det är Ja. rapphönor, det Ja, är vi har fasan, det är hare, det är rådjur, vildsvin. Ja, det är vi glada för. Ja. Ja, vi har ju gjort en rejäl utbyggnad även i år på bevattningssystemet. Och vi har satt ungefär ett 30-tal hydranter nya och denna ledningen här har vi bytt ut en gammal 110 mot en 160-ledning. Så vi är fit for fight när det väl är dags att börja vattna igen. Men just nu så ser det ut som det är en bit fram i tiden i alla fall. När man är inne i en sån här ostadig period så går det ju inte många minuter eller många timmar utan att man funderar på hur ska man prioritera när vädret tillåter. Det kan vara att man ska spruta, det kan vara att man ska ut med blåsten annars när man ska till att bevattna och sånt. Så man är ju helt beroende av sina väderappar, min väderstation och så vidare. Man kollar minst 2 appar när man vaknar på morgonen, under dagen när man fikar och hela tiden. Och nu har vi fått lite grann
hjälp och råd här av Ann-Kristin, och jag vet att det är hög tid att komma ut både i korn och i vårveten. Men jag vet också att jag måste ut och spruta ogräs i mina morötter och ogräs i potatisen. Så prioriteringen måste ju bli att man tittar på de dyra grödorna eller det som inte kan vänta längre. Många gånger så har kanske ett växtskyddsmedel ett spann, stadie 37-39, men nu är vi i 39, så nu vet vi att vi kan inte dra på det mycket längre. Så att man funderar en hel del på det, men man brukar hitta lösningar. Vi är verkligen så här, locket på, nu regnar det blåser, vi kan inte göra någonting. Då fixar vi stängselarbete och fixar med djuren och servar upp maskiner. Men så fort det bär, vinden lägger sig, då är alla ute i fält igen. Och sen en vecka, 2 veckors torka, ja då går bevattningsmaskinerna. Så att det är inte länge man stannar kvar i en viss fas i det här yrket, utan det ändrar sig hela tiden. Men det är ju det som är tjusning med att vara bonde. Innan vi avslutar dagens avsnitt så måste vi ju titta på lite blommor. Jag står nu i en av de här blomsterremsorna som vi etablerade i fjol, förra året, med fleråriga växter. Och här har vi lucern och klöver, och där är även en del som är självsådd av honungsörten. Sidan om mig har vi nyetablerat för detta året, och sidan om mig potatisen på väg upp. Men de tittar vi mer på i nästa avsnitt.